så. Då ska vi få flyt i den här. 15 kvar. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Kör H560. H3 minus. Ligg vänster över krön 60. Och V1 plus. Och H2 plus. Don't. 80. H2 plus. I krön. I V2 plus. 50. Varning, H4 plus över krön 30 och B3 minus 30. Sen H2 plus trångt 50. H2 plus trångt 40. H3 minus don't 60. Sen V4 plus 30. H5 minus 30. Ansin V2 här plus. Kommer det långa här. 120. Sen H2 plus över krön 40. V3 plus don't 50 och H2 minus över krön lång 40. Sen V2 trång 60. V4 plus över krön line 40 och sen V2 plus. H4 minus don't, V5 minus öppnar 60. H4 40 och V2 plus 40. H4 don't 100. Håll höger 50. Sen V3 plus halvlång don't. Ner 40. H4 plus 60. Sen H3 halvlång nyper 2. Och V2 över högt krön 100. V2 plus över krön 40. H3 minus över högt krön 50. V4 minus 30, H4 don't 40 och sen V2 trång ner 60. H2 minus hopp 100, H2 minus här. V4 plus 80, sen H4 plus över krön i håll vänster 80 och V2 plus halvlång för 2 minus halvlång 80. H4 plus 40 och V1 plus don't 60. H3 plus 30. V4 minus don't. H4 plus 80. Krön över 60 och sen V4 plus 80. Och H3 don't trång 80. Krön 10 och V2 halvlång 60. Och ansin H3 minus trång 50. V3 minus 40. Håll höger 30. Håll vänster i litet krön 60. H5 minus över krön i håll vänster plus 60. H5 40 och varning slow. V5 krön 10 och H4 ner 50. Och H2 här. 40 V3 minus. H4 plus cut. B5 100. B4 plus över litet krön ner 80. B4 minus över 60. Nyper 3 plus T-dos 50. H4 plus cut. 60. H4 minus 50. B4 plus cut 50 och H4 minus small cut 80. Försiktigt nu. H4 plus över krön 120. Sen V3 plus halvlång 80. Och H1 plus. Här 120. H1 plus. Ligg höger över krön, ner 70, sen V1 don't, halvlång 60. H2 halvlång don't 50.
H4 plus 40, V4 öppnar över 80 och nyper 4 plus okej, 100. H3 plus small cut 150. Håll höger. Andra ränt till 3 där. Ja, håll höger 60, H5 minus. Håll vänster 150. Krön 40, H4 och vänd V4 här. 70. Krön 20 och V2 plus. Halong här. Upp, upp. I kort H4, don't. 60. H4 cut 120. Unseen V1, tempo minus. 60. H1 plus, don't. 50. V5 minus 120. Sen H4 minus trångt 40. Och H2 minus 10 och V1. Kommer här. Tempo 100. V4 plus 40. H4 minus teldos. Och kort V4 40. Krön 10 och V2. 80. Kort V5. 50 och V1 plus 150. V4 minus small cut. H3 small cut. Och V3 plus small cut. Håll höger 150. H4 plus öppnar line över 60 och nyper 4 plus 70 och H3 plus över 80. 60. Håll vänster över krön 30. H5 minus 100. H4 don't 60. Och V2 plus över 80. 40. H2 plus över krön trångt 80. Ligg höger över krön 40. V2 plus 50. H4 minus 100. H3, det går bra. 100. H3 plus 40. V4 minus 40. Håll höger 40. V4 80. H4 minus 120. V4 plus över krön don't 100. V5 minus 60. V5 plus över lyft 70 och sen H3 plus 80 och H1 don't här kort V4 120 sen H4 plus halvlång V5 öppnar över 180 60 och V3 plus small cut 30 H3 plus halvlång. I håll vänster 80, H4 in 30 och slow V4 line över 80, ni får 3 minus. Försiktigt här nu, H2 plus 40 och V2 30 och H2 plus 100 och V2 aj, aj. 80, V2 här 80. H2 minus, don't, 60. H4 minus, don't, 40. V5 minus, 150. V1 minus, 80. H3 minus, cut, 60. Håll vänster över krön 10 och H3 minus trång. H3 minus trång här 80. Sen V1 plus 50. H4 minus don't öppnar över krön. V5 80. Slow H4 minus don't trång 60. Kort V4 H3 don't 20 och sen V2 minus. H4, 40, V4 plus 40, H3 plus small cut, öppnar, 150.
Håll höger 40 V2 150. Sen H2 minus, don't. Kort V5, H4, don't. 80. H4 plus, trång, okej, 250. Där är det mål. Bra kört. Fan, jag tycker det är svårt när det blir det är håll vänster, håll höger och ja. Jag tyckte det funkar skitbra, Björn. Ja, du får ursäkta, men nej, det... nej. Jag tycker det är skitbra. Och då får jag ju bara vråla i nästa liksom så att du det blir rätt. Det är som det är. Jag försöker. Det är bra kört. Bra. Ja, det är svårt. Jädrigt bra ladd över. Ja, jag försöker ladda i alla fall. Ja. Frågan om det går för sakta eller för fort. Nej, jag tyckte det var bra. Möjligt att det var lite onödigt yvigt i början. Ja. Riktigt bra. Va? Blinkar sina på, säger du, ja. Jaha. Får vi se. Det är ju för omkörning, vet du. 10, 15, 3. Ja, precis. Vi åker fram då.